Spelvändningen. Jordi Penta försöker bara ta sig över röd och lägga ner. Gallio gör det bra. Ronny Sundin, Fabricius! I mål! Och då måste vi ta fram klyschan att fläkten är värst. Ja, den passande klyschan i sammanhanget. Jag tycker lite synd om Luleå som gör en heroisk insats här. Samtidigt måste vi harangera Frölunda för att när läget väl dyker upp så gör ju Kalli det väldigt bra. Jag tror det mot två man. Han vinner mot Opsot och någon till där. Och sen glider ju Ronny Selin in och även Carl Fabricius och Luleå har hamnat alldeles för djupt där. Men det är också ett läge där Luleå går lite grann på kläna. Man satsar allt. Det, både Pia Jonsson och Opsut som hamnar nere bakom förlängd mållinje. Så att det är inte så mycket att snacka om. Man måste ta chanser där. Men mycket väl utfört av Frölunda i det här läget, ska vi säga. Just själva målet. Ytterligare en spelare i Frölunda som gör sitt andra mål för säsongen. Carl Fabricius. Och som sagt... alldeles strax. Det är skott i mål. Kommer Kallio. Och det är fortfarande numerärt överläge. Det är ett powerplay-mål Frölunda gör. Det är 2 sekunder kvar. Kallio gör 2-1. 10:55 in på första perioden. Spel 5-4 alltså. Kommer Kallio. Det är väl Olimp som passar här, just det. Mattis Olimp, ytterligare en poäng från hans sida då. Har ju assisterat till 8 innan, nu gör han sin 9:e assist. Sen 10:e poäng. Och så Kallio då som gör mål igen. Det är målet för säsongen och 7:e poängen. Mattias Timander. Svartvadet. Tomberg. Och farlig retur av Christian. Och pucken, vad är den? Den är fortfarande fri. Nordqvist. Två möjligheter. Får inte riktigt tag på den. Det får Fabricius. Räddning. Han har ingen klubba, Christian. Ändå är det en bra benparad. Nordqvist på nytt. Bra gjort av Nordqvist. Fabricius i mål! Carl Fabricius. Efter 16:50. Och pucken var på väg. In både 1, 2 och 3 gånger. Och då har även Fabricius gjort första målet för säsongen. Så gick det till. Mycket tack vare Nordqvist, smart spelat där. Och sen ligger Christian ner och sölar lite grann på isen ganska länge. Och har tappat klubban på nytt. Och när han väl får tag i den, då är det egen klubba som styr upp Fabricius skott upp i nättaket. Och just den sekvensen... Bäckman. Ute Frölunda. Ute på forward-sidan. Holmqvist och Larsen i lite samarbete. Han får dock inte ut pucken i det här läget. Baudouin försökte hitta till Almarsson istället för Pettersson. Det är ett kampmoment i alla fall här i sista. Och titta på Niskala som skickar vidare. Det är ett grant ishockeymål. Och det är Per-Johan Axelsson som avslutar med en backhand upp i krysset. Det är 5-1 Frölunda, 8:51 in i den sista perioden. Per-Johan Axelsson
en stor målskytt i NHL. Hade ju en lite annorlunda roll där. Men har ju fått bra utdelning på poäng här i Frölunda, ska jag säga. Med 19 poäng hittills den här säsongen. Och titta Niskala, vilken underbar pass. Och så Axel Sam med ett avigt skott. Kommer nog lite överraskande för Nilstorp. Och högt med backhanden. 5-1. Tur för Krishan. ...36 sekunder kvar av den här matchen. 2-2. Svartvadet får inte ticka. In med Skröder istället. Lars Eller tar hand om pucken. Tas i av Skröder. Eller vänder och vrider. Kommer loss. Eller passningen i mål! Andreas Holmqvist! Publiken står upp i Skandinavium. För första gången är det jubel för Frölunda. Andreas Holmqvist gör målet, men Lars Eller, dansken, gör det här på egen hand. Lurar bort två Modospelare. Passningen alldeles eminent. Och det är bara att styra raka in pucken för Andreas Holmqvist. Och så vinner Frölunda. Och får två poäng. Och var det där vändningen? Var det där vändningen för Frölunda? Ja, det får framtiden utvisa. Tuff match väntar på lördag. Då är det Färjestad på borta is. Men det måste kännas oerhört jobbigt, oerhört tungt för Modo, som har gjort en sån bra hockeymatch och som så länge ändå höll. Vi har runden mot Nordqvist. Pucken fram mot Johan Andersson och passningen till Lars Eller och det är 1-0. Ja, Lars Eller, han har varit het inledningsvis i den här matchen. Nu gör han sitt femte mål. Fint framspelad av Johan Andersson. Så här gick det till. Korvinen får inte iväg pucken där. Så det är bara backhandpassningen från Johan Andersson. Och då blir förflyttningen för lång för Karol Krishan. Det kom ju ganska olyckligt för Modo när man precis har klarat av det där numerära underläget då. Törnberg, Niklas Andersson kommer ut med pucken. Mäntylä, Erik Karlsson. Karlsson via baken på Tommy Kallio. Höll på att ställa till det för Stefan Lee. Frölunda har kvar pucken. Det är mycket bra läge för Erik Karlsson. I mål! Han fick chansen i 5-4. Och han tog den. Erik Karlsson. Och Frölunda har gjort mål i powerplay. Efter 5-56 är hemmalaget åter i ledningen. Erik Karlsson. Han har ett bra skott. Här ser ni, han kommer väldigt långt in. Så håller han in den. Det var hans första läge det. Det skulle komma ytterligare ett. Och på nytt får han mycket is att kliva fram på. Riktigt bra avslut. Samtidigt ser jag att Pasi Puistola åker ut. Men det är väl ett personligt straff av misconduct. Då har han sagt någonting olämpligt till Thomas Andersson, skulle jag tro. 10 minuter personligt straff för Pasi Puistola.
med dragkedjan igen och nu med Christian Bäckman. Här är Magnus Kahnberg, han som gjorde 1-0 målet i den andra kvarten. När Frölunda gjorde 2-0 i den första perioden. Det där är ganska bra spelat. Och så är det tätt om ytan framför Johan Gustafsson. Skickligt gjort av Chris Abbott som tar med sig pucken för en kontring. Och då får Hudacek stänga vid sin högerstolpe på Carl Fabricius snabba avslut. Det var inte så hårt, men det gick fort Arto och det blev ganska farligt. Ja, Fabricius försöker liksom överraska Hudacek med det tidiga skottet. Han bara stöter till pucken vid det här 2-1-läget. Man kanske kan tycka att han ska ta emot den i och med att han är så fri, men han känner att han har en Frölunda-spelare som gnager han på knävecken och då tar han det där skottet på en gång. Staka sekunder kvar i numera överläget och här kommer kanske chansen för Frölunda att hålla på kassen. Det är Kahnberg som driver pucken. Pang, säger det! Från Tummenes! Och med bara en sekund, titta där! Kvar i numera underläge för Luleå. Så får JG ge sig för kvällen. Väldigt bra Kahnberg också här när han gör den 90-gradan. Släpper pucken till Tömmernes som skjuter direkt. Återigen otroligt viktigt. Man har en spelare i Frölunda som driver på mål. Det är Tolsa som är driver på kassen där tror jag. Då kommer man på den pucken också. Skickligt förarbetar Magnus Kahnberg. Direkt nödvändigt för Frölunda att få det här målet för att få lite liv i den här matchen. Och där får Frölunda kvitteringen. Jonas Esbjörs får upp en kasse. Och man kan ju inte annat än att tycka lite synd om Djurgården här. Det där är ju ingen målchans. Det där är bara ren och skär tur att Jonas Esbjörs... Ja, vi såg jultomten här förut. Det var han som hjälpte till i 2017, men... Pucken tar en bana via sargen. Och Daniel Larsson ska ju bara åka runt och stoppa den. Men faktum är att Frölunda är tillbaka i matchen. Och det här är ett av de mer underliga målen jag någonsin har sett. Och kanske var det precis det som behövdes. För att ta Frölunda tillbaka in i matchen. Från början ser han ju smart chockad ut Esbjörs. Är det sant? Fick jag verkligen pucken där? 18 och 17, psykologiskt viktigt mål för Frölunda. Koka Mentyle fick assistpoäng. Hönqvist, två gånger om. Ariahonen räddar. Och så blir det lite fight. Och då bäffar höger skott på Frölunda back. Mikael Johansson. Passningen är suverän och det är 2-0 till Frölunda. Carl Fabricius. Det var tredje målet den här säsongen för Carl Fabricius. En snabb spelvändning. Så här gick det till. Mikael Johansson är det ju som gör ett underbart förarbete. Och markeringsspelet, det sätter vi ett stort frågetecken. Det är tre Rögle-spelare som egentligen samtliga har blicken mot Mikael Johansson. Säkerligen ett viktigt mål för Carl Fabricius som har haft det något trögt den här säsongen. Både vad det gäller målskyttet och spelet i övrigt har också haft en del bekymmer med skador. Lite stilt just nu i matchen, vi får se vart pendeln väger över nästa gång. Niskala och Blomdahl. Blomdahl tog den situationen mot Joakim Andersson!
Och det är Niskala igen. I mål! Janne Niskala! Ser upprinnelsen. Först en gyllene chans. Joakim Andersson som sen hittar upp till den hårt skjutande och pricksäkra finnen. Ja, man vill hjälpa till så mycket här i Färjestad som man sjunker alldeles för lågt ner med sina alla fem. Och då, när man kastar upp pucken sådär, så är Niskala helt ren och får ett kanonläge och vilken bössa. Men innan det här målet så hann jag aldrig komma till det. Du frågar vilken håll pendeln skulle komma till. Jag tänkte säga till dig att pendeln är fortfarande helt hos Frölundas sida. Även om det är lite stilte så är det ju Frölunda som ser till att Färjestad inte kommer någon va. Ja, vi tolsar in i tekningen för Frölunda, Fredrik Eriksson. Eriksson. Framför kassen, Joel Lundqvist. Och det är 4-2. Och Frölunda har gjort 4 mål på 9 minuter. Femte målet den här säsongen för lagkaptenen. Han leder den interna skytteligan, eller poängligan. Och här gör han ett väldigt vackert hockeymål i numerärt överläge. Assisterad av... Det är väl von Gunten tror jag som är där ute. Och Modo har begärt timeout. Och det som såg så bra ut för Övikslaget, det har fullständigt rasat samman. Vi har spelat 9 minuter av den andra perioden. Och då ska vi komma ihåg att under de 9 minuterna så har ändå Modo vid ett tillfälle att spela 5-4. Ja, Ulfsson. Niklas Andersson. Tommy Kallio i mål! 19-31. Tommy Kallio. Det var 10:e målet för finländaren som sagt efter en trög inledning av säsongen hade svårt att få igång målskyttet. Så har han på slutet börjat att trumma igång och det är väldigt fint spel emellan Jonsson, Andersson och Kallio. Och snacka om... Tungt mål för Skellefteå. 29 sekunder från slutet av mittperioden. Jag vet inte om vad man ska säga om försvarsspelet i det läget. Man ska väl istället berömma Frölundas fantastiskt fina anfallsspel. Det var klapp-klapp hockey mellan Andersson och Jonsson. Det är 4 för Frölunda. När Joel Lundqvist hittar Per-Johan Axelsson. Fredrik Pettersson vänder upp. Bäckman. Fredrik Pettersson måste lägga pucken till rätta. Och Bäckman skjuter på publiken. Det gör Fredrik Pettersson i mål! Frölunda har vänt underläge till ledning på 2 minuter och 40 sekunder. Då gör Frölunda till slut mål i powerplay. Direkt skott Fredrik Pettersson. Och där ser man hur viktigt det är. Att det är en spelare som har klubban inåt banan. Och jag tror att på nytt Anders Lindbäck är skymd. Och då är det otagbart. Frölunda var i brygga. Vid underläge 2-1. Publiken började så smått och busvissla.
nionde målet den här säsongen för Fredrik Andersson. Passningen är bra! Och det är Joel Lundqvist som gör mål! Knappt två minuter efter ledningsmålet. Då gör Joel Lundqvist Frölundas andra powerplaymål. Han gör sitt andra mål den här säsongen i sin då nionde match. Fint framspelad av Niklas Andersson. Och även den här pucken är Grajs på. Men den glider retfullt in mellan arm och kropp. Stoppa! Lars Eller, det kan man göra, men inte tillräckligt schysst. En ny utvisning för Timrå. Efter 13:46 hakning på Erik Moe. JVM spelare i fjol, Erik Moe. De har tagit ett kliv till och spelar ett stabilt backspel. Framförallt har han ju sin styrka i defensiven. Filip Larsen. I mål! Det tog 6 sekunder i powerplay. Och efter ett antal högst mediokra powerplay så gör Frölunda mål. Filip Larsen mellan benskydden på Backlund. Och Frölunda har vänt. Frölunda har vänt. Så här gick det till. Filip Larsen. Och jag undrar om Backlund. Det ser ju faktiskt ut som att Backlund ser pucken. Nej, den tar på en klubba. Någonting tar den på. Ett benskydd eller en klubba ändrar riktning. Och då är han naturligtvis chanslös, Backlund. Lite muntrade miner. Snart 8 minuter spelat. 1-0 alltså till hemmalaget. Holmqvist. Koivisto. Koivisto skott. Joakim Eriksson hinner ut och trycker undan skottet med skridskon. Nu kommer Smera. Bäckman. Oh, vilket skott och vilken mål! För returen kommer från planket och det landar hos Jesper Mattsson. Och det är 2-0 till Frölunda. Inte ordning och reda, inte skärpa i Skellefteå, men mycket bra gjort här av Frölunda. Möter upp på blå linjen genom Bäckman. Han skjuter, han går ju bredvid mål. Blev en perfekt pass till Jesper Mattsson. Han var för definitiv i målet också. Titta här, han går på väldigt hårt Eriksson och hinner inte tillbaka. Lite för enkelt, det får Petter reda ut det där, men jag tycker han går på så pass hårt. Han borde egentligen kunna hinna tillbaka där. Och Jesper Mattsson. Ja, det är underbart vaket för Jesper Mattsson som kom sent in i säsongen från Malmö där han fick sparken för att hjälpa Frölunda framförallt i powerplay. Gör 2-0. Fjärde mål den här säsongen och även det här målet är det första i spel 5 mot 5 precis som Bäckman har bara gjort mål i powerplay tidigare. Stänger mittzon väldigt, väldigt bra de här första 7-8 minuterna. Se lite mer och gasa framåt. Gallio. Andersson, Niklas och det är mål! Det är Jonas Jonsson som gör mål! Efter 24 sekunder utav den tredje perioden. Veteranen Jonsson som nu kom tillbaka efter att ha gått i pension i slutet av grundserien. Gör 3-1 Frölunda. Ja, snacka om feststämning. Jonas Jonssons första mål den här säsongen. Han är med 14 matcher i grundserien. Han får den
vaknar ju väldigt aptitligt till sig från Niklas Andersson. Nej, bra där. Niklas snappar upp pucken och tar sig direkt upp mot första stolpen. Ja, ni hör själva. Jonas Jonsson. Som fyller 39 år den 23 mars. Och är omåttligt populär här. Timander är först på den. Jari Tolsa. Karia. Filip Larsen, teknik visar han. Han gör första dragningen, han visar kyla. Nästa skott då, det träffar bara Frölunda spelare. Fredrik Pettersson, håll i luften för Johan Andersson. Martin Plus, där sitter han till slut. Genom schweizaren Martin Plus. Klockan står på 12.53 och det var ett fruktansvärt tryck från hemmalaget. Och till slut så kunde inte Krishan och kompani hålla ut. Och det är ett mycket logiskt kvitteringsmål av Martin Plus. Fjärde målet då för Martin Plus som... senaste hemmamatchen, en bit in i andra perioden, blev bänkad för första gången sedan han kom till Frölunda. Fick inte spela mer. Pelle Bäckman tyckte inte att han gjorde sitt för laget. Åkte upp till Mora matchen efter och blev utsedd till bästa spelare. Och Pelle Bäckman var oerhört imponerad. Det är så en hockeyspelare visar att han är proffs. Veteranen Ove Molin som ju spelar tillsammans då med Jonas Nordqvist och Magnus Kahnberg. Där åker klubban upp i midjan. Inte medvetet, men det spelar ingen roll. Och så var det styrningen. Sömmernäs. Första powerplay för Frölunda. Jättemöjlighet direkt i mål! Här är Johan Axelsson. Det han går 10 sekunder på Molins utvisning. Fjärde målet för Per-Johan Axelsson. Och helt plötsligt hamnade tre Brynäs-spelare nere i vänster sarghörn. Samtidigt Markström blir skymd av egen spelare. Och Frölunda har fått en kalasstart. Även Axelsson tillbaka i Frölunda efter 10 säsonger i Boston. Sakta men säkert så har han växt. Frölunda vinner tekningen. Filip Larsen. Hålls undan av Adam Larsson, inte tillräckligt. Fredrik Pettersson. Hålls i av Skärbäck, ingen åtgärd. Mattis Olimb. Så slår Fredrik Pettersson av Skärbäcks klubba. Ingen åtgärd för det heller. Skärbäck alltså utan klubba. När skottet kommer, Hedlöf ser ingenting. Skärbäck farligt nära en tvåa. Och pucken går i mål! Och nu studsar det Frölundas väg! Pucken tar på någon spelare och går in i mål. Och Frölunda har vänt 1-3 till ledning 4-3. Mikael Johansson, var det han som var sist på pucken? Vi får se vad reprisbilderna säger. Men det är ett konstant tryck har det varit. Och så till på köpet att Skärbäck hade tappat klubban, det ser ni. Ja. Ta den på en Skellefteå-spelare tror jag. Mikael Johansson
Och pucken tar. Jag tyckte det såg ut som att den tar på en Skellefteå-spelare och in i mål. Och väldigt olyckligt för Skellefteås del. Men på något sätt så speglar det matchbilden just nu. För Frölunda trycker på. Och man har ju pratat om att lägga mycket puckar på mål. Ja, den passningen är riktigt, riktigt bra. Här kan vi få ett bra läge. Skottet kommer där i mål! Tidigare här var det ett av Frölundas starkaste vapen att göra snabba spelvändningar. Han fick ju se en underbar snabb spelvändning. Och det är precis de två spelarna. Det är som vi talade om inledningsvis. Det är Jonas Nordqvist som får pass på pucken här. Och det är Magnus Karlberg som sätter in 1-0. Vi har inte spelat en minut ens en gång i Skandinavien. Underbart uppspel från Ronny Sundin långt ner från egen zon till Nordqvist. Här jag vet inte, men de var inte alls beredda på att det skulle komma en lång passning helt enkelt till Frölunda. Förlåt, i Timrå. Den kom och det var väldigt bra spelat där. Sen tycker jag väl ändå att Karlberg, det måste ha gått på samma gubbe här, både målvakt och back. Fram är så otroligt fri. Karlberg. Och Frölunda får dröm. Timander gör det bra. Lars Eller. Lars Eller, passningen är fin. Det är möjlighet för Lars Huu! Han gör sitt andra mål för kvällen. Och det är 3-1 för Frölunda. Oerhört vacker framspelning från Lars Eller. Han har skjutit två skott ikväll. Han har gjort två mål. Jag tittar här på Lars Eller som håller i och ser det. Och sen är det ett kliniskt avslut. Niklas Lasu. Och sen jag sa att Hall, Rellerik och Hall saknades i den här kedjan. Så har Lasu gjort två mål. Och då tar Harry Rindell och Fredrik Andersson timeout i Modo. Frågan är om det hade hjälpt om de hade gjort det någon minut tidigare. Andersson igång ordentligt. Oerhört tungt läge för Modo som hade ett riktigt bra utgångsläge inför mittperioden. Tre raka Frölunda. Och just Melke Karlsson då, som vi pratade om också. Intressant. Verkligen en ung kedja. Det är rena tv-proksåldern på flera här. Klart passerat en ålder något, men födda 90 framåt. Härligt att se att Särkjärvi satsar på ungt. Och det är ofta det som är vinnande på sikt. Här kommer Frölunda. Och det är jätteläge, det är 1-0. Assist Joakim Andersson. Och det är ju ett väldigt fint pass av Joakim Andersson. Och är det Carl Klingberg som håller sig framme igen då? Nej, det är det inte. Det är Röjmark. Martin Röjmark. Segerskytten, han som gjorde game winning goal sist. Han gjorde ju 3-2 mål mot Modo. I framme och stöter in Joakim Anderssons fina pass där. Och det är norrmannen Röjmark alltså. Klingberg är ju till vänster i bild där. Och tidigt mål för Frölunda alltså. 2-22 Martin Röjmark. Och för Martin Röjmark innebär det här hans tredje mål för säsongen och femte poäng då sammanlagt. Norrmannen som värvades in från Manglerud. Han är Manglerud som moderklubb och från Sarpsborg då. Spelade faktiskt 4 matcher med Frölunda i vintras. Och final nummer 1 Frölunda mot Färjestad. En annan match i matchen kan vara intressant. De två skyttekungarna. Kallio nummer 71 i Frölunda med pucken här. Och Pelle Pressberg nummer 10 i Färjestad.
Ja, det ska bli kul att se här. Kalle har ju avgjort många matcher mot en speciell Färjestad, så det, han får verkligen Färjestad se upp med. Niklas Andersson är här. Kalle finns bakom kassen framför Jonas Jonsson. Det är 1-0 efter 23 sekunder. Här kan man snacka om smakstopp. Andersson assisterar och Jonas Jonsson står och han är helt ren. Ja, Färjestad glömde bort Jonsson fullständigt och man står i skottsektorn där mitt i och står direkt där, så det är inte mycket att göra på Heino. Och det är sjuk stämning inne i Frölunda Borg där ståplatspubliken viftar med sina vita handdukar. Men det är klart, ni ser själva, det är 3-4 Färjestad-spelare runt omkring Jonas Jonsson, men ingen är där. Wallin petar lite grann. Drömstart för hemmalaget. Och frågan är hur Färjestad reagerar efter den här kallduschen. Här kommer Tony Söderholm. Och Tony Söderholm kommer långt. Hur långt? Det är 2-0 till Frölunda. Och vi har spelat 36 sekunder. Carl Fabricius. Vad är det som händer i Färjestads försvarszon? Herregud, vad är det som händer? Man kan undra. Det är att Färjestad är i Göteborg, men ändå inte här. Är det dags för timeout efter 36 sekunder? Det måste vara världsrekord i så fall. Ja, det kan det vara. Och det är nog läge för det. Ja, vi får se vad Tommy Samuelsson gör. Men det är... Först tappar Färjestad pucken. Söderholm, vi har en avvaktande utvisning där. Pucken går fram till Carl Fabricius. Ja, det känns som Färjestad är så spända. Vi är liksom inte med i matchen från början utan står och väntar på Frölunda. Så det är ingen bra början för Färjestad. Nej, det är Anders. Dallio håller undan. Holmqvist, Kallio på nytt. Hur långt kommer Kallio den här gången? Han kommer väldigt långt. Han kommer hela vägen. Och om Brynäs fick en dålig start i den första så är det ingenting mot vad man får här i den andra. Tommy Kallio. Målskyttet har börjat stämma för finländaren. Det här var femte fullträffen. Och han ska ju naturligtvis inte få komma in på det här viset och komma till skott. Oerhört tomt spelat av bland annat Månsson som är den spelare som har Kallio. Det är och petar lite grann bara, det räcker inte. Och sen har han ett väldigt snettigt handledsskott. Olof Östblom väljer att plocka Sperle. Mentyma håller i matchen. Jens Karlsson, Mentyma. Niskala skjuter rakt på. Returen till Jens Karlsson. Jens Karlsson och Mentyma i mål! Och då sköt Mentyma till slut. Ja, publiken ropade. Det är 3-4 tillfälle att Mentyma borde skjuta. Till slut så sköt han och det är 4-2 för Frölunda. Och då står klockan på 19:15. Spel 5 mot 3. Och det är Mentymas första mål den här säsongen. Och då kan man ju förstå de där vilda glädjescenerna. Frölunda har tvåmålsledning, spelar fortsatt i nummer ett överläge. Nu 5-4. HV71 släpper in mål i boxplay på nytt. Tommy Kallio. Rico Hall är farligt framme på nytt och han har varit matchen igenom. Kallio. Och där sitter den på nytt, det är Mattis Olin. Och det är väldigt vackert. Framspelningen
Kallio. Mattis Olin gör sitt andra mål ikväll. Och det är ett psykologiskt väldigt viktigt mål. För det är bara 5 sekunder kvar av den andra perioden. Ett väldigt vackert hockeymål. Rico Hall, Tommy Kalli och Mattis Olin. Och Frölunda gör 2 snabba mål i powerplay. Först 5-3, 4-2. Och sedan i spel 5-4, Mattis Olin. Och det blir väldigt tungt för HV71 att gå till den här periodvilan. Ronny Sundin. Kallio. Tommy Kallio. Oj, vilket mål! Tommy Kallio gör sitt andra mål. Och han är het som ett strykjärn för tillfället. Vilken karamell! Rakt upp i krysset, Tommy Kallio. Och om det var Frölunda supportrar som hade börjat tveka på Kallios förmåga, så efter det nya kontraktet var påskrivet, så han bara dundrat in mål efter mål. Och det här var väl ett av de vackrare. 15-08, Tommy Kallio. Och det är den stora publikfavoriten i Skandinavium. Och nu är det liv i luckan. Femtonde målet alltså den här säsongen då. Han är uppe jämsides med Niklas Andersson. Och det gäller flest gjorda mål. Bättre. Nu ska man veta att Skellefteås boxplay är bäst i, eller näst bäst i Sverige. 85,3%. Så ett väldigt försvarsstarkt lag man möter här ikväll, Frölunda. Kommer Kallio så pucken ut. Retur. Mål! Rianne Niskala som snättar upp 2-0. Och vi har inte ens spelat 4 minuter. 3.45, 2-0, Rianne Niskala, sist Kallio. Mardrömstart för Skellefteå och kanonstart för hemmalaget Frölunda. Där har vi den stora, stora flaggan ovanför goa gubbar. Hemmasupportrarna här i Göteborg med den karaktäristiska indianen. Och titta på Kallio som fintar skott. Och så till Niskala som hittar bortre krysset i ett klassmål av Frölunda. Och ett powerplaymål då. Janne Niskala som skickar in sin femte puck denna säsongen då. Sin 7:e poäng. Och en drömstart för Ulf Dahlén, naturligtvis. Ulf Dahlén som ju har Emil Olsén och Dan Jablonic till sin hjälp. Assisterande tränare i Frölunda. Och Dahlberg, ja, han kunde ju fått en roligare start här i Skandinavium. Inte mycket för honom att göra. Frölunda vinner teckningen. Kahnberg. Holmqvist. Räddning Krishan. Andreas Karlsson. Holmqvist, Karlsson. Styrning i mål! Rico Hall. Efter 19.36 gör Rico Hall sin första poäng, sitt första mål för sin nya klubb. Så här gick det till. Skottet från Andreas Karlsson, eller skottet, det är ju menat just för styrning. Perfekt gjort av Andreas Karlsson och där är han helt chanslös, Karol Krishan. Och då blev den där utvisningen ödesdiger för Modo som är 24 sekunder ifrån och bärga 3-poängaren. Två, två.
Han har lut. Gallio. Mattis Oli. Gallio. Tommy Gallio. Kliver in på egen hand och sprätter upp. 2-1 ledning för Frölunda efter 15:56. Gallio gör sitt femte mål för säsongen. Så här såg det ut. Han får pucken av Olimb. Kliver in i banan mellan två Linköpingsspelare och skjuter så att säga i fel läge. Det första stolpen och norrerna. Ja, frågan är om vi inte ska sätta ytterligare ett frågetecken kring hans agerande där. Frölunda har vänt. Nollkvist. Och Jämtin jobbar till sig en möjlighet. Lite en spelvändning. Pebben Axelsson, men då är norrerna där. Spelar lite för nonchalant. Och Pebben Axelsson kan komma in framför kassen. Joel Lundqvist i mål! Och vilket skott det är! Och norrerna! Vad håller du på med, norrerna? Han bjuder Frölunda på en kvittering efter 12:15. Joel Lundqvist, målskytt. Och här har ju norrerna alla möjligheter i världen att få bort pucken. Men väntar och väntar och slår den rakt på Pebben Axelsson. Och sen skottet. Pang upp i krysset. Och då är till på köpet norrerna skym. Ja, det är en hygglig vinkel. Tack för den. Oj, oj, oj. Vilken sekvens. Efter 11:50 skjuter Linka, var det väl, i insida stolpe. 25 sekunder senare gör Joel Lundqvist 1-1. Och då tar vi väl fram den här fyrkärnan att marginalerna är ganska små i hockey. Ja. Men norrerna, det är klart. Det där är han inte nöjd med. Det är så onödigt. Väldigt viktigt för Frölunda att tidigt komma tillbaka i matchen. Delvändningen i 3-2 läge. Niklas Lasu. Så passningen något för knappt slagen. Rico Hall. Niklas Andersson finns ett smyger i mitten. Får läget och gör mål! Och det är så grant. Och det är Niklas Andersson som gör sitt andra mål. Och det syntes så tidigt när han kom glidande in mot slottet. Knackade i isen. Och det ser så enkelt ut när han sprätter upp 4-0 i krysset. Som sagt, Frölundas bästa målgörare den här säsongen, Niklas Andersson. Klockan står på 16:40. Det var heller inget fel på passningen från Rico Hall. Lindgren som skjuter i skäret, men har en... Ja, också några högerskytt som kommer in, ja, i mitten på banan och får iväg ett skott. Samma misstag där, och där blir det öppet. Magnus Kahnberg som är het, är fri och han gör mål med backhand. Magnus Kahnberg efter 5:55, 2-0 Frölunda. Och det var ingen överraskning att det var Kahnberg som gjorde målet. Jag har sprudlat lite extra om honom i den här matchen. Ja, det är han är värdig, Kahnberg. Han missade friläge mot HV sist också. Han hade gjort bort Stefan Lee, målvakten, och la den utanför. Så att helt klart är han värd detta, Kahnberg. Och det är en spelvändning. En Luleåspelare som chansar och tar den här pucken i höjden där och missar. Kahnberg, den måltjuvan är. Tar den chansen och... han gör det bra alltså, riktigt bra.
Det man har viktigt är också att man har djup som backar i ett lag. Du kan inte stå på bredvid varandra på bredd alls, utan du måste ha en framför och den ena bakom den andra. Det är O också det. Det känns skönt för Magnus Kahnberg. Publiken skanderar hans namn. Kahnberg som alltså åkte över till Nordamerika. Lyckades inte alls där borta. Men var alltså poängkung i elitserien. 03-04 då han svarade för fina 33 mål. Anton Hedman. Görele, Fredrik Pettersson, vi har en avvaktande Modo-utvisning. När skottet kommer upp i krysset från Mattis Olim. Och det är ett mycket vackert hockeymål. När Fredrik Pettersson håller i pucken, letar alternativ. Han hittar norrmannen Olim. Som snärtar upp den i bortre krysset, han har gjort sitt andra mål ikväll. Och det är tre Modospelare, men ingen tar markering på Mattis Olim som har klivit upp efter att ha legat på knä och bara ställer sig i en bra position för att trycka in 5-2-pucken. Det är mycket svagt. Sundström. Tim Eriksson blir av med pucken i farligt läge. Pierre Jonsson en gång, två gånger, tre gånger och målet är öppet! Och då går den in till slut! Mikael Johansson sist på pucken. Två minuter, 39 sekunder. Mikael Johansson. Efter att Pierre Jonsson har försökt gång efter annan. Och sen räddar Filip Holm första läget för Mikael Johansson. Men i nästa sekvens så får han in den. Och då är det hemmalaget som har fått den där viktiga ledningen. Höger kan vi, kom igen! Och hjälpgumman i Frölunda. Mikael Johansson har gjort sitt tredje mål för säsongen. Frölunda tar ledningen i matchen med 1-0. Han gör sitt tredje mål för säsongen. Per Johan Axelsson. Passningen når Christian Bäckman. Bäckman letar alternativ, får hjälp av Johan Sundström via runden. Mikael Johansson. Anton Axelsson. Det brorsan Peppen Axelsson då. Kommer han till läge. Han letar och letar och passningen strålande till Anton Axelsson. Det är bröderna som samarbetar när Frölunda tar ledningen 2-1. Och man behöll pucken i anfallszon. Och man letade och letade efter det där läget. Och Per-Johan Axelssons initiativ är ju alldeles strålande. Och avslutet, det knäpper han upp i det bortre krysset. Och Frölunda har vänt underläge till ledning. Kom igen! 5 minuter, 46 sekunder. Bell visar sin fina skridskoåkning. Brandon Bell ska göra sitt första mål också. Det känns som att han tar för sig mer och mer. Brandon Bell. Liljevall. Sondell tappar balansen. Och då kommer Dick Axelsson och är lysande. Dick Axelsson i mål! Och den där killen, när han lyckas med sina dragningar, så är det av yppersta klass. Det är lekstuga. Den där mottagning, dragning mot Falevinborg. Den är så läcker. Och det är nästan bara Dick Axelsson som klarar av det.
titta hur han tar emot pucken där. Tunnlar på Arne Lindborg. Och så knäpper han in 3-0 Frölunda. Sjunde elitseriemålet i Frölunda-tröjan för Dick Axelsson. Och då släppte Rögle en puck också. Vi har en ny avvaktande utvisning. Frågan är om det är Seaback igen. Men det är inte över den. Här kommer Holmqvist. Passningen till Kornberg. Och Kornberg är ju hur kall som helst. Vilket underbart ishockeymål. Och Frölunda har kvitterat. Efter 10.09 och det är hockeygodis från en artist. Magnus Kornberg. I ett sånt här läge av matchen hade de flesta säkert dratt på ett direktskott, för luckan fanns där. Men han väntar tills Bjurling går mot höger stolpen. Då går han bara runt. Titta här och njut. Passningen Mikael Holmqvist. Oj, oj, oj. Så grant det. Och det var viktigt det där för Frölunda. När publiken hade börjat vädra sitt missnöje. Magnus Kornberg, det var andra målet den här säsongen. Även hans första mål var en god bit. Det var mot Luleå. Då fick han friläge. Och var iskall. Avslutade den gången med en backhand. Lätt och Frölunda får en gratis möjlighet. Och genom Kornberg! Vilken bjudning av Sebastian Eriksson i egen zon. Så där får man absolut inte göra. Och här kommer Frölunda igen. Det är Anton Axelsson. Och det är mål! Joel Lundqvist. 15-02. 3-2 Frölunda. Och det börjar med ett galet spel i egen zon av Sebastian Eriksson. Och nu har han gjort 9 poäng mot Timrå på de 9 senaste matcherna. Joel Lundqvist. Ja, och det är Sebastian Eriksson som i det här läget, istället för att bara använda sargen, där han har en spelare, lägger den rakt upp i gapet till Axelsson som serverar Kornberg. Och så när lyckas göra mål i den situationen, men sen tappar Ömerud bort. Lundqvist i mitten, Friberg orkar inte fullfölja den. Attacken heller. Bra spelat av Anton Axelsson. Kyligt avslutar Lundqvist mellan benen på Belissimo. Och då kliver han fram kaptenen, precis som en kapten ska göra. Kontringsläge för Rögle. Här åker Baudouin. Vad är Honken? Johan är bra med. Läser spelet. Och så assisterar han till Kallio här som är fri på kanten. Kan Kallio avsluta? Gör så! Han gör mål! Och då får dessutom Johan Holmqvist en poäng. Han reparerar lite det första målet de släppte in, så att säga. Men ett kliniskt avslut av Tommy Kallio, 4-1. Och det kommer ju ett viktigt skede av matchen, 1:20 innan andra perioden slut. Tommy Kallio sitt 10:e mål, sin 23:e poäng. Men oj, så tungt för Rögle. Först hade en halvchans här. Och så är Matte med hem. Man räknar inte hem tillräckligt. Frölunda kommer ju 3-2. Och Kallio gör så där. Det var ju ett tag Kallio skulle spela, men så visar han vilken utpräglad målskytt han är när han väljer att gå själv. Och bara vräker upp den bakom Nystorp. Så Johan Holmqvist då. En poäng, en assistpoäng. Baket av Holmqvist dessutom. Vi nämner även spiken 200. Det kan... Skogs. Passningen studsar fram till Mikael Johansson i mål! Vilket skott han drar på! Vilken kanon från Mikael Johansson! Efter 2 minuter, 43 sekunder. Mikael Johansson gör sitt andra mål den här säsongen. Så här såg det ut. En olycklig studs för Timrås del. Och han klappar på direkt. Och jag vet inte, är han skymd?
Nej, det ser ju ut som Lindbäck ser den där pucken hela vägen och då undrar jag om han verkligen ska släppa den. Ja, det är Frölunda som gör det viktiga första målet. Och det vet Alén att det är väldigt viktigt. En minut kvar av det numerära överläget och då är det Dick Axelsson, Kahnberg, Lundqvist inne. Känns lite mer spets i den enheten med Bäckman Tömmernes på blå linje. Axelsson, Tömmernes vidare till Bäckman, Bäckman till Kahnberg och mål! Magnus Kahnberg, vad vackert, vad läckert, det är kvitterat i powerplay. 2.25 i tredje perioden, Skandinavien reser sig, Tollefsen tillbaka från utvisningsbänken. Ja, det är riktigt vackert spelat ifrån Frölunda och Färjestad faller ju i den här upprullningen totalt. De jagar puck precis det Frölunda vill när man har lyckats spela bort folk. Att nästa kille ska rusa på och så öppnar det sig för Kahnberg i perfekt läge i slottet. Han bara trycker till pucken och skjuter direkt och så är det ett jättevackert mål. Och Kahnberg som hade chansen att göra mål tidigt i matchen via stora chanser. Peter Andersson ut i gyllene läget. Peter Andersson. Modig. Och så tappar Modig pucken. Vad är den? Här är mål. Martin Solund. Och det är 3-2. Och det är 2 poäng till Frölunda. Mattias Modig har varit strålande bra ikväll, men får ju avsluta matchen lite snöpligt då. Frölunda tar bonuspoängen genom Mattias Olim som gör, ja, han gör sitt fjärde mål ska det vara. 4 mål, 16 assist, sin 20:e poäng då. Här ser vi Modig som inte riktigt blir vän med pucken och Olim uppmärksam och ger Frölunda då 2 poäng. Frölunda vänder alltså 0-2. Till 2-2 ordinarie tid och så 3-2 då i förlängning. Det gör att det blir 2 poäng till Göteborg och 1 till Luleå. Men Luleå har tagit poäng i samtliga matcher mot Frölunda den här säsongen och gör en stark bortamatch. Men jag kan tänka mig att Roger och Roger är ganska besvikna på sista perioden. Kalle Olsson är och tar andra läget. Di Penta. Och Kalle fram till Joakim Andersson. Och som sagt, när kamperna, 50-50-duellerna, de vinner Frölunda i stort sett matchen igenom. Andra målet den här säsongen för nummer 18, Joakim Andersson. Här vinner Kallio pucken och så ser han bakom ryggen att det kommer Joakim Andersson och han får ju upp ett mål. Oj, vad otacksamt. Karol Krishan på nytt. Ja, de flesta matcherna som Modo har förlorat den här säsongen så har man ju ändå varit med i matcherna, men det har ändå blivit ett par skensmällar. Exempelvis Djurgården borta där man förlorade med 7-0. Det som sved mest var kanske 6-0 hemma mot Skellefteå nyligen. Det var Andersson. Niklas Andersson går han på egen hand, lämnar till Jonas Jonsson som med en bäcken ökar på hemmaledningen 4-2. Det är en drömstart i den tredje perioden för hemmalaget. Jonsson gör målet. Men återigen så är det Niklas Andersson som ligger bakom. Så här gick det till. Andersson ganska ostört, väntar och väntar. Hittar till slut Jonas Jonsson som får god hjälp av Kalli också får vi säga, som står och trycker och trängs framför Björn Bjurling. Sen är frågan om Jonas Jonssons
backhand var meningen att komma just där nere. Den där mot Skellefteå svider ordentligt, för där hade man ju alltså 3-0 ledning en bit in i tredje perioden. Liksom man hade i lördags mot Brynäs. Magnus Kahnberg. Jonas Nordqvist. Och pucken hamnar i mål! Och nu studsar pucken Frölundas väg. Jonas Nordqvist ska lägga en passning tillbaks mot första stolpen. Den tar på en Rögle-spelare och ställer Myllyniemi. Och det är väl den där typen av enkla mål som göteborgarna behöver. Det är Jonas Nordqvist som får målet. Men jag skulle nästan mer vilja beteckna det där som ett självmål. Titta här. Det är på Stefan Erkjärts. Ja, det är ju inte mycket att göra för Stefan Erkjärts. Det är inte mycket att göra heller för Myllyniemi. Det är 2-0. Filip Larsen är en back som Ulf Dahlén varit mycket nöjd med sen han kom tillbaka och har kunnat spela igen. Det har varit skadad en del. Det är en mycket rörlig back med fina skridskor. Läser spelet bra. Men är ett lån alltså från Dallas där han inledde året med åka, eller säsongen med att åka till. Man får vänta lite innan han etablerar sig som NHL-spelare. Blomdahl vidare till Lasso. Till Johansson. Och det är fint pass och det är mål! Och är det inte samma spelare igen? Jo, det är Patrik Blomdahl. Tvåmålsskytt Patrik Blomdahl. Och frågan är om det har hänt i Frölunda-adressen. Jag ska inte säga säkert, men att han gör två mål och en och samma period och två första målen för Frölunda i match, det måste vara första gången. Patrik Blomdahl. 14.06 skriver vi. Och titta på den här passen. Perfekt. Och Blomdahl bara sätter fram klubban. Mikael Johansson. Så går pucken som på ett snöre innan Blomdahl avslutar. Sitt femte mål då den här säsongen, Patrik Blomdahl. Skröder fram till Sundström, tillbaka till Skröder. Skröder går inte till nästa avslut. Nu satsar de till och med framåt till 4-5 och det kan straffa sig, för här får Oskar Hedman ganska bra läge! Ja, det straffade sig. Modo klev fram två gånger om i 4-5. Och då tog kraften slut för Skröder och Sundström som halkade efter. Och Viktor, nej inte Viktor utan Oskar Hedman, gör 4-2 för hemmalaget. Kanske punkterar han den här tillställningen efter 11-14. Så gick det till. Det ser nästan ut som han kommer ur vinkel. Och frågan är, släpper han den på insidan om sig Svedberg? Kanske ska han ta den där pucken. Magnus Kahnberg, Niklas Lasu stoppas av Pierre Hedin. Lars Eller och Pliss, Pliss! Jonas Frögren här ute vid sargen som du nämnde, Anders. Och sen är det ju fantastiska styrningar utav de här killarna som har riktigt, riktigt bra spelsinne. Jag förstår varför Martin Pliss vill spela med de här två. Jocke Andersson och Lars Eller. Det är intelligenta spelare med mycket fart under skridskorna och ett enormt, enormt spelsinne. Självförtroende, allt möjligt. Det lyser om när de är ute på isen. Riktigt kul att se.
andra målet för schweizaren i slutspelet. Eller och Mentele får varsin passningspoäng och 2-0 nu för hemmalaget. Och det är inget att snacka om, det är en rättvis ledning för Frölunda just nu. Iskall avslutning av Martin Plus. Det är ju ett spännande läge inför avslutningen. Så att Linköping besegrar Rögle med 4-3 efter sudden death. Det var Jan Lavac, den stora målskytten för Linköping, som till slut fixade en tvåpoängare till hemmalaget. Tuff och bra tackling som stoppar Johan Andersson. Och så kommer Frölunda läget här då. Mycket fin speed och vilken tjusig aktion! Fredrik Pettersson! Och 3-1 Frölunda. Kom ihåg vad jag sa, att han gillar att gå rakt in på mål. Han är inte stor, men den här grabben besitter ett mod utan dess lika. Han har ett jättehjärta och bara kliver in och han struntar i hur mycket rapp han får. Han ska in där. Vilken lirare! Mera sådana där. Ja, det går inte att göra det bättre. Nej, är det sant nu i Färjestad som inte gör mer än sådär? Det är visst. Alltså Fredrik gör det fantastiskt bra, men det är också lite svårt av den Färjestad-backen. Mål och poängkung i Frölunda. 13:e målet, Fredrik Pettersson. Han har vuxit de här två säsongerna. Sen han kom bort från Nordamerika och spel i farmarligesystemet där, universitetshockey. Fredrik Pettersson. Kamberg. Ja, det är ett ganska vasst avslut av senaste målskytten i matchen. Härlig framspelning, Fredrik Pettersson mot Jan Paul som inte riktigt får kontroll på den här pucken. Istället är det Lars Eller här. Då är Lars Eller och det är 3-1. Och det är spel mot ett mål. Lars Eller gör 3-1 för Frölunda. Det andra målet av den här kedjan som är så oerhört giftigt. Och det är ett riktigt vackert mål. Där Lars Eller är hur kall som helst i avgörande skede. Titta här. Ja, det är suveränt. Och på nytt kan vi diskutera försvarsspelet. Andreas Holmqvist går bort sig så att han är på tredje bänkrad någonting. Och Eller kan till slut lägga in den i öppen kasse. Och då väljer Djurgården att ta timeout. Och då blir det väldigt svårt för Djurgårdsspelarna att motivera sig. Underläge 3-1. Och som det ser ut just nu då, ett helt taggat hemmalag. Det är en total scenförvandling. Djurgården ägde första perioden stort, men här i den andra ser vi Eller göra 3-1 pucken. Det har bara varit Frölunda. Och som sagt, den där kedjan med Eller, Hall och Jan Paul. Är hur helt som helst av forwards i Frölunda i den första perioden. Skickade ner. Ny position för Lundqvist och det är mål direkt! Joel Lundqvist! Och den satt verkligen där den skulle, du. Han ser ju inte ett smack i målet, stackars Honken i det läget. Och Joel skjuter, nu är det från vänstra tekningskunten på vänster forwardposition. Och det är Joel Lundqvist som pressar upp den här. Jag tycker det är lite grann det jag pratade om. Att vara bestämd, att vara noggrann. Mattias Ekholm står bredvid. Här, dels så får han en chansen tack vare, det är väl Joel som tacklar där, misstänker jag. Kom igen! Och Tolsa. Nej, det är det inte, det var Tolsa som tacklade där nere, så får de, tar de tillbaks pucken i ett nytt mål. De är där, Brynäs-spelarna.
Han får skjuta, båda går och petar lite grann med klubben. Ingen kliver fram rejält. 19 sekunder tror det bara. Ska det kunna bli ytterligare reducering? Ja, få Modo. Ytterligare ett mål här. Då blir det riktig match av det här igen. Och de får twittring, men då kommer Niklas Andersson i fritt läge och spelar fram Tallio. Och det där är ju så vackert. Och vad tog Modo-försvaret vägen? Tommy Kallio. Och han är ju så osjälvisk här, Niklas Andersson. När alla förväntar sig ett skott, även Christian. Och ser han att Kallio är uppe en kasse. Sjunde målet för Tommy Kallio. 13:39. Joakim Andersson, Colliton som har en imponerande teckningsstatistik. Är nästan uppe i 60% vunna teckningar på över 600 tagna. Det är riktigt bra det. Skottläge Kallio. Än en gång lågt. Slagskott den här gången. Nystopp bra med. Bäckman. Oglin blir en bra pass. Kallio den här gången siktar han högre. Texava och Rögle spelare. Men det fortsätter att vara Frölda och det är mål. Rögle är inte med i bevakningen och du gör Oglin 3-1. 19-14, ett riktigt tungt mål för både Frölunda och Rögle. Tungt att få emot sig. Naturligtvis oerhört viktigt för Frölunda att fortsätta göra mål här i sin hemmaarena. Mattis Olin, hans sjätte mål då. 23:e poäng. Och är tillsammans med Fredrik Pettersson, bästa poängplockare i Frölunda. Sitter på stödsidan ganska högt. Frågan är om Nystorp är skymd där. Det kändes som att Rögle liksom inte riktigt var vakna. Situationen kunde ju varit över. Men så får Olof en chans till. Och sitter den. John Paul täcker. Mikko Hall. Paul. Filip Larsen. Ja, det är en väldigt fin pass. Här kommer läge för John Paul att avsluta. Han passar istället och det mål. John Paul levererar Eller och det är 1-0 för Frölunda. Ja, då fick Eller bjuda tillbaks. Eller förlåt, John Paul bjuda tillbaks för att som sagt, i tisdags var det ombytta roller. Och det är ett vackert ishockeymål och ett ytterligare ett powerplaymål för Frölunda Indians. Nu gör Lars Eller sitt 10:e mål, sin 21:a poäng den här säsongen. Här ser vi upprinnelsen. Det är först en väldigt bra pass av Larsen. Och så till Paul, och så till Eller. Och så smäller det. Nu har vi spelat 11:50 av den här matchen. 1-0 genom nummer 61, Lars Eller. Och ett och det närmaste ska jag säga fullsatt Skandinavium kokar. Och Frölunda Rögle, det ska ni veta, har varit av så får Brynäs ut pucken genom Mikkelin. Kallio. Karia, Steve Karia helt fri. Han släpper pucken iskallt till Tony Söderholm och det är 2-0. Och som sagt, Tony Söderholm har sett allt vassare ut. Men det där läget... Ja, det hade min farmor gjort mål på. Det är oerhört smart gjort utav Steve Carea. Han ser till att få en förflyttning på Sperle och sen släpper han pucken. Och då ska vi veta att Steve Carea fortfarande är mållös. Frölundas bästa målskytt från i fjol.
Och när den typen av spelare får de lägena, då går de 99 gånger av 100 på eget avslut. Två mot ett läge för Frölunda. En mål! Det är 3-1 för Frölunda. Mikko Mämpe fyller på i det där anfallet och ger Göteborgslaget en tvåmålsledning. Tio 17. Och ett resolut, rappt avslut utav finländaren. Och det är Rico Hall som serverar. I Frölunda-lägret åker mycket skridskor och vinner mycket närkamper. Ja, här är ett bra läge igen nu för Niklas Andersson. Som tappar pucken och vinner tillbaka densamma och får pucken till Tömre som skjuter. På tecken är Luleåspelare som gräver till sig pucken. Och pucken är fri faktiskt. Tömmernäs skjuter. Spelare till Niklas Andersson som gör mål. Och kvitterat 3-3 Niklas Andersson 18:51. Ja, man måste beundra Frölundas avslutning. Det kändes som att Luleå hade matchen ett järngrepp. Två snabba mål har givit 3-3 nu. Först Mikael Johansson och sedan Niklas Andersson. Ja, det som för fem minuter sedan såg ut att vara en stort sett kassaskåpsseger för Luleå har ju Frölunda vänt på. Dels tack vare sin egen intensitet, mera desperat spel, kasta puckar på mål, man åker med skridskor. Och sen också att Luleå har backat undan och inte alls åker lika mycket skridskor. Då vinner man heller inte lösa puckar, man vinner inte närkamper. Och helt plötsligt så står det lika i den här matchen. Jagar mot Fransson, hamnar på efterkälken. Och så slarvar det två mot målvakt! Och Frölunda måste göra mål! Och de gör mål! Och Anton Axelsson träffar mål! Och då är det Frölunda som gör 1-0. Men vad håller Luleå på med? Det är rena hönsgården! Först får Frölunda friläge, Mikael Johansson. Sen spelar Johan Fransson på det där viset. Och då är det två Frölunda-spelare som blir helt nakna. Och man spelar ju iskant bort. Johan Gustafsson är lasu med framspelningen. Det är Anton Axelsson med målet. I nummer ett underlägg. Ger Rögle under med. Men till deras försvar ska man väl nämna, som ni inte har läst eller hört det, att de hade ju 20 man magsjuka så sent som igår eller om det var i förrgår. Ja. Av kvällens hetaste spelare är Johan Axelsson, som ju hade 11 säsonger i Boston. Och där handlade det mycket om det defensiva jobbet som han fick mycket beröm för. Bäckman Tömmernäs. Börjar bli läge för Skellefteå att ta målvakten, men då behöver man komma ner i rätt zon. Holloway. Och så kommer bucken åt fel sida. Och då Duchesne, och titta vilket mål han gör! Han är iskall! Och han visar briljant teknik när han lurar ner Joakim Eriksson och enkelt lyfter in 3-1. Och Frölunda kommer besegra Skellefteå. Hur hamnade pucken hos Matt Duchesne? Jo, så här. Den tar på en Frölundas skridsko. Och Skellefteå är ju tvungna att chansa, så man har ju gått upp högt i banan med samtliga spelare. Och Duchesne, som är av misstag, låg kvar. Gör det väldigt skickligt. Han använder farten i den där dragningen och lurar ju Joakim Eriksson ordentligt. Han gör sitt andra mål i Frölunda-tröjan. Matt Duchesne.
som har gjort 10 poäng då. Det här är hans 15:e match i Frölunda-tröjan. Men hemma då, för hemma går man ju som tåget. 23 raka segrar tror jag de har det. Räkna in i Löfbergs lila. Och det här är tredje förlusten, eller fjärde förlusten av fem bortamatcher, blir det så? Ja, men man, de har ju, tack vare att de har spelat bra hemma och vunnit hemma, så får man ett stort självförtroende. Man känner igen allt det, från omklädningsrum till arenabygg och allting. Och man känner sig väldigt säker på hemmaplan. Och det i sig gör att man får... Kalle Kringberg här, kolla Karl Kringberg! Oj, aj, aj! Det är hockeygodis! Vilket mål! Signerat 18 år unge Karl Kringberg. Där nu snurrar upp hela Färjestadsförsvaret. Och hans andra mål för säsongen. Man spelar ju pojklagshockey här i Färjestad. Man kastar sig lite, man åker och petar med klubban. Det måste ju till ett yxhugg i det här läget från en Färjestad-spelare. Rakt över armarna och klubban på Klimberg. Jag menar, hade du sagt att man inte fick göra så? Nej, det hade jag nog inte. Men alltså, först har man tillåtit sin egen målvakt att bli totalöverkörd. Nu blir man ju hånad av en 18-åring som drar 4 man. Det måste finnas en viss... vad ska man säga? Nu då? Reduceringsmöjlighet.